Bort med tuggummit, släng dig min tuggummi i slå då. Kolla, kolla vilken grej jag har. Tuggummi. Hallå allesammans, idag ska jag testa att spela lite CS här. Samuel har tvingat på mig det. Ja. Varför ska jag göra det? Va? Varför ska jag spela CS? Ja, för där är min brors rötredor, han är så dålig på CS. Jag tänkte att ni ska få se när han spelar CS. Han har spelat CS typ, du har spelat en kompa. Nej, två. Två, ja. Och det var inte det finaste jag har sett om jag säger så. Men du är jättebra. Okej, så han ska spela en deathmatch idag. Mm-hmm. Så starta en deathmatch, för att se om du vet vad man gör. Fun game. Vad fan klickar jag nu då? Där. Deathmatch. Vilket ska man trycka på? Oh. Dust 2 vill jag köra. Ja, ta den då, ta den. Okej, okay, bra. Är det bara välja vapen här? Nej! Det där är mina skins delar. Ja. Ja, okej. Ja, nu börjar den. Ja. Kör vi då. Trycka på enter. Enter igen. Enter igen. Okej, bra. Okej, det är 6 minuter kvar. Kör då. Klicka på B. Du måste dö. Dö. Ja, bra. Klicka på. Varför ser jag lågsensitiv? B. Och sen ska du köpa, kör den där. Så, och sen kan du köpa på den sidan. Ja, bra. Din sensitiv suger. Ja, den ska vara så här låg. Så ni får gärna tumma upp den här videon, lämna en like. Och kommentera i kommentarsfältet och likea videon om du vill att Tedo ska spela en hel komp-video. Alltså en hel competitive match. Om jag ska spela in det med honom. Du ska göra det, Tedo. Ja, visst. En hel competitive match. Så, likea videon nu så kanske jag gör det. Så, ja, han är bakom dig. Oh, du brukar. Hur fan vänder man snabbt då? Vill du ha högre? Vad gör du nu? Fuck. Nej, du måste höja sensitivity. Okej. Här. Nej, 0,6 är den på. Här, du får höja den till vad du vill. Oj, kill! Okej. Okay. Hör du något ens? Ja, jag hör. Okej, okay, bra. Mycket. Ja, okej. Okay. Du ska få minst... du har 5 minuter på dig. Du ska få minst 15 kills, okej? Okay? Det kommer aldrig hända. Jo. Okej, okay, klicka på trean. Då springer du med, har du kniven uppe, då springer du fortare. Du ser på kartan där, det är ett rött frågetecken. Det betyder att det är en grabb där. Han är dålig, han skulle... Ja. Kan jag få bättre vapen eller? Jag kan klicka på B, men det finns inget bättre. Det här är den bästa. Det är så? Mm. Det finns AVP, men den vågar inte... ge det. Nej, vad gör du nu? Vad gör du nu, Karol? Vad gör du nu? Där är det. Vänta, han är döda. Varför går han inte att dö? Det där gröna i mitten. Ja. Det är siktet, det ska du ha på. Jag hade det på. Nej, det var inte på båden. Alltså, ha siktet högre upp. Nu siktar du ner på fötterna. Du ska inte skjuta dem på tårna, du ska skjuta dem i skallen. Hur fan ser de här så jävla snabbt? Han är... har hacks. Är det så? Hinner ju fan inte ens spana. Bakom dig. Döda dem. Alltså, seriöst, hur fan går det till? Klicka på enter, kör bara snabbt, det är fan 4 minuter kvar. Nej, inte ner där. Gå upp där. Där då. Klicka på enter. Fan. Ja, gå in i det där hålet. Nej. Ta kniven. Klicka på trean. Det går inte. Gå. Han har det. Sikta lite högre upp. Nej. Han är där uppe bakom lådorna där. Där. Stå stilla när du skjuter. Åh! HS! Jag ska göra. Det där är fan, alltså fucked up. Det där är bullshit. Det där är riktigt jävla bullshit, kolla här då. Ja. Den är bakom mig. Ja, oh, döda han. Åh, jävlar! Fick jag han? Ja, men det ser där uppe. Ja, just det. När det är så rött runt. Det var ju fan KS där alltså. Vad är KS? Killsteam. Men vem killsteamar? Det var ju en mitt lag som sköt där, han. Nej. Jo, han stod på andra sidan. Det var ju du som dör, eller vad snackar du om? Ja, alltså han dog typ på ett skott. Ja, men jag hade ju skällan i skallen. Jaha. Oh. Pistol, två. Oh! Lägge bakom dig. Nice. Du hör ju så här att de är bakom dig när du skjuter, eller? Ja, det hör jag. Ja, men varför vänder du inte om då? Ja, du vet hur dina teammates ser ut. Ja, ja. Ja, ah, okej, okay, bra. Kolla höger här nu. Oh, shit. Ja, höger. Och där. Så stilla! Jag tar till HP. Ja, toppen. Han är höger. Uff. Och du fick en assist. Dödade inte han? Nej. Jag bor. Men vad? Vad ska du ha? Först tänkte jag spela komp. Alltså att han skulle spela komp på mitt konto.
Alltså det hade varit 16 år. Nej, jag ger upp min karriär. Nej, men här ska en grabba. Här. Bra. Klicka nu. Stå stilla och dutta. Bara dutta. Jag gör ju det. Nej. Vad fan. Ja, du drog 72 på den då. Det är fan bra. Ja, det är jävla bra. Alltså. Så det är inte 100 lika med då. Tycker du att kniven är fin? Ja. Det är Viktor. Är det Viktor? Alltså Lloyd. Dutta! Ja, gå upp där nu. Gå upp där. Typ vapnet. Bra. Där, dutta. Nej, fick jag inte han. Nej, hoppa ut här. Ja, nu är det bara 30 sekunder kvar. Du ser det uppe i mitten. Jag vill inte se. Ja, där är han. Dutta nu. Ja, han har AB. Stilla! Oh! Är du arg eller? Jag bara går på nerverna. Mm, det är deathmatch. Tänk dig en competitive. Tänk dig ett större som destroyer på kod. Ja, tänk dig typ så. 16 runder. Eller 30 runder till och med. Kan du få upp det? Ja. Nej, men jag känner så här. Vänta, var kom du? Du kom sist. Jag kom ju in typ när jag var 7 minuter ja, kvar. Ja, fast vad fan. Jag fick 4 kills. Vet du vad jag tycker du ska göra? Ja. Satsa på e-sport, gå med i NIP. Som in-game leader och Enterfragger. Det tycker jag. Det tycker jag också faktiskt. Om ni också tycker det så tycker ni prenumerera på min kanal. Det var nog allt för den här videon. Ja. Glöm inte att likea videon om ni vill se mer. Prenumerera om ni är nya och... ja, det var nog det. Kommentera om du vet att jag ska spela in en kompen. Och glöm inte att följa mig på Instagram och alla mig på Snapchat. Sampo vet vad det är. Det är riktigt kul att ha mig där. Det är roliga grejer där. Så ses. Ska du inte spela till? Nej. Okej. Okay. Så ser ni i nästa video. Ja. Ja, det gör vi. Mm. Hejdå! Hejdå!